Ja, då står jag här med Linn André och Jonna Wiggins efter två härliga matcher mot Söder idag. Linn pitchade hela fulla matchen match 2 och Jonna catchade 2 matcher. Jonna, hur tycker du Linns pitchning gick? Linns pitchning idag var mycket stabil. Den var väldigt, alltså man kände sig väldigt bekväm bakom plattan, även fast man var med helt enkelt såklart. Det kändes väldigt bra för hon var väldigt... Ja, men det kändes bra liksom. Hon pitchade jättebra liksom, alla pitchar satt liksom, det var jättebra. Linn, vad tycker du själv om både din pitchning och pitchningen i match 1? Jo, men jag tyckte vi alla, alltså jag kände mig nöjd med min och jag tyckte att Tille startade bra och Vanessa gick in och livade bra sista inningen. Kändes stabilt och bra. Vi hade ju lite fina slagar också, bland annat du här Jonna Wiggins fick in några riktigt fina träffar. Hur kändes det? Ja, men det kändes bra, alltså det ja, fitt slag. Nej, men det, ja, men det känns faktiskt riktigt skönt att få till några bra slag idag. Nu nästa helg så är det ju Baltic Open här i Skövde på Saints Park. Och båda ni två är ju uttagna till Sveriges juniorlandslag. Så att det blir ett par matcher här. Vad tror ni om helgen? Jag tror att det blir lärorikt och det ska bli roligt att spela med andra lag också. Så att det blir en, jag tror att det blir en lärorik helg och roligt. Vad har vi för förhoppningar på helgen? Jag hoppas att jag får spela så mycket som möjligt, för att det vill jag ju såklart. Jag hoppas att vi ska vinna. Och att vi är ett sammansvetsat lag på en gång. Bra jobbat, tjej. Tack så mycket. Tack.